Tillgänglighet, det är ett sånt där vardagligt ord som kan betyda en mängd olika saker. När vi pratar om tillgänglighet i din Canvas-kurs menar vi tillgänglighet för studenter med olika förutsättningar och behov, som till exempel studenter med funktionsnedsättningar. Tillgänglighet handlar om att så många som möjligt ska kunna delta i samhället på lika villkor. Ja, det är lätt att fastna i att bara tänka på tekniska lösningar när man pratar om tillgänglighet, som till exempel att ha undertext i filmer. Men att öka tillgängligheten i din kurs handlar minst lika mycket om hur du planerar, strukturerar och kommunicerar som lärare. Att ha ett studentperspektiv helt enkelt. Ett studentperspektiv där du också är medveten om att olika studenter har olika förutsättningar och behov. Och varför ska vi då tillgänglighetsanpassa våra Canvas-kurser? Det enkla men lite tråkiga svaret är att vi faktiskt måste. Enligt lagen om tillgänglighet till digital offentlig service ska all information och service vi som myndighet publicerar online vara tillgänglig för personer med funktionsnedsättning. Och det omfattar även kursmaterialet i våra kurser. Ja, för dig och dina studenter finns det mycket att vinna på att du har ett tillgänglighetsperspektiv på ditt kursmaterial. I processen att tillgänglighetsanpassa din kurs gör du den tydligare för alla studenter. När det blir enklare för studenterna att navigera i kursmaterialet, att ta del av kursmaterial och att förstå vad de förväntas göra, har studenterna bättre möjlighet att fokusera på sina studier. Du får förhoppningsvis ägna mindre tid åt att besvara praktiska frågor om var man hittar ditt eller när man ska lämna in datt och kan fokusera på din undervisning. Vi har spelat in en mängd korta filmer som ger dig olika konkreta förslag och tips på hur du kan öka tillgängligheten i din Canvas-kurs. Sammanlagt finns det drygt en timmes filmmaterial att ta del av, indelat i 4 olika teman. Du kan börja från början och titta till slutet, som en halvlång föreläsning eller en lyxig 4-rättersmiddag. Du kan också dyka rakt in i det som du känner är mest aktuellt för din situation här och nu, som ett frestande smörgåsbord. De 4 temana är... Ja, tillgänglig kurs. Här handlar det mycket om hur du kan strukturera och organisera ditt kursmaterial så att det blir tydligt och överskådligt för studenterna. Men också om hur du på olika vis kan kontrollera hur kursmaterialet ser ut för dina studenter. Tillgängliga uppgifter och quiz handlar om vilka inställningar som är viktiga för att studenterna tydligt ska se vilka uppgifter de ska göra i kursen och när de ska lämnas in. Här får du också förslag på hur du kan anpassa uppgifter och quiz så att alla kan göra samma uppgift, men på sina egna villkor. Tillgänglig text. Här får du veta vad som är viktigt att tänka på i olika program för att de texter du lägger in i kursen ska vara tillgängliga för studenter som behöver uppläsningshjälpmedel eller navigeringshjälpmedel. Tillgängliga filmer och ljud. Här visar vi dig olika trick för hur du kan undertexta eller transkribera inspelat material. Och vi ger dig råd om hur du kan göra det så effektivt som möjligt. Vårt syfte är att ge dig kunskap och verktyg så att du kan börja se på dina Canvas-kurser med tillgänglighetsögon. Till nytta för dina studenter och till nytta för dig. Vi vill också såklart att du ska vara rädd om dig. Tänk inte att du ska göra allt på en gång. Att tillgänglighetsanpassa är en process. Kanske hittar du några tips som du enkelt kan genomföra ganska snart. Och förhoppningsvis blir du mer medveten om tillgänglighet och har med dig det i det kursmaterial som du utformar från och med nu. Eller så blir det helt enkelt så att du gör upp en plan för hur du ska tillgänglighetsanpassa din kurs nästa gång det är dags att genomföra den.